Det är ju allmänt känt att det är den dåligt genomförda sammanslagningen av ögonsjukvården i Malmö och Lund som har resulterat i att det är problem med kataraktsjukvården. Vi har hört här att man vill införa vårdvalet. Och vem kan man då locka med ett vårdval? Jo, det är kapitalstarka, resursstarka aktörer som kan gå in och agera i detta. Sverigedemokraterna har ett annat förslag. Vi vill att man ska ge anställda i regionen möjlighet att hyra operationssalar, hyra apparatur för att på tid utanför ordinarie verksamhet utföra gråstarroperationer mot särskild ersättning. Förslaget det ger enskilda aktörer möjlighet att hjälpa till att minska köerna utan stor egen ekonomisk risk. På så sätt så riskerar vi inte hellre att jourkedjorna slås sönder. Vi riskerar inte att vi tappar specialistkompetens. Det kan vara en doktor som ägnat sig väldigt mycket åt ett väldigt litet område. Och det är han som kan det. När han flyttar så kan ingen det. Vi får inte heller någon komplikation när det gäller utbildning. Därför att det fortgår som vanligt. Man får dessutom en liten inkomst av i form av lokalhyra. Och man får också en ersättning för utnyttjandet av apparaturen som gör att denna då kan avskrivas snabbare. Och man kan med kortare intervall uppdatera till modernaste utrustningen. Därför så yrkar vi att man går åt problemet på detta sättet istället. Yrkar alltså bifall till detta.